Bort. Ett. Två. Kör. Start nummer 26. Startzon nummer 1 är Lita Tjejlam. Lucka sedan till nummer 2, Rutger. Bakom dessa nummer 4, Torlänga Storm och nummer 3, Primavera. Nummer 1, Lita Tjejlam är främst. Lång lucka sedan till nummer 2, Rutger. Så följs nummer 4, Torlänga Storm och nummer 3, Primavera. Tagit in några meter hittills på nummer 1, Lita Tjejlam, som leder överlägset. Lucka till det övriga, det är nummer 2, Rutger, följde nummer 4, Torlänga Storm, därefter nummer 3, Primavera. Nummer 1, Lita Tjejlam, är främst. Lucka till nummer 2, Rutger, som följs nummer 4, Torlänga Storm, bakom dessa nummer 3, Primavera. Varvet kvar. 1000 meter nu med nummer 1, Lita Tjejlam i ledning. Andra häst är nummer 4, Torlänga Storm. Har invändat om sig nummer 2, Rutger. Lucka till nummer 3, Primavera. Nummer 4, Torlänga Storm, som är jagare ledande nummer 1, Lita Tjejlam. Därefter nummer 2, Rutger, följer nummer 3, Primavera. Nummer 1, Lita Tjejlam. Lång lucka till nummer 4, Torlänga Storm. Därefter nummer 2, Rutger, följer nummer 3, Primavera. Tjejlam, som aldrig vunnit lopp, leder fortfarande klart. Närmast följer nummer 4, Torlänga Storm. Tredje nummer 2, Rutgel. Fjärde nummer 3, Primavera. Med 100 meter kvar till mål så leder nummer 1, Lita Tjejlam. Det är lucka till Anders med nummer 4, Torlänga Storm. Därefter nummer 2, Rutger, följer nummer 3, Primavera. Närmast är något gör nummer 4, Torlänga Storm. Men det är fortfarande nummer 1, Lita Tjejlam, som leder. Lång lucka sedan till tredje, som är nummer 2, Rutger, som följs av nummer 3, Primavera. 4, Torlänga Storm går nu bra. Närmast är något ledande nummer 1, Lita Tjejlam. Det är på upploppet till lopp 26, sista ordinarie loppet. Det är bara ett kvallopp efter detta. Det är nummer 1, Lita Tjejlam, som leder. Jagas nummer 4, Torlänga Storm. Kommer nummer 4, Torlänga Storm, hastigt mitt i banan. Invändet nummer 1, Lita Tjejlam. Det handlar om 1 eller 4. Utväder kommer nummer 4, Torlänga Storm, som går snabbast just nu. Det är nummer 4, Torlänga Storm, och Emil Olsson som vinner. Följer med ett litet Tjejlam. Tredje blir nummer 2, Rutgen. 4-1-2. Diskvalificerad nummer 3.